Jag såg en vit skåpbil. Och med två stycken personer i, som drog iväg med full rulle och stack ner till höger om vägen här. Och ja. Sen hör jag då en person, han skriker då efter ett par minuter. För eftersom jag står kvar här uppe vid spargrossen då. Så hör jag en person som skriker att hon är död. Men då kommer ambulans och alltihopa redan på plats. Då är de redan på plats, va. Och när jag springer ner här då får jag inte jag gå in eller någonting, va. Utan de spärrar, det kommer in två ambulanser här då som spärrar av mig här då, va. Och hur känns det att någonting sånt händer så här centralt i Surahammar? Ja, det här är ofattbart. Det ska inte kunna hända i lilla Surahammar. Jag har liksom ingen förklaring för det.